Två minuter, full spricka på dig. Check. Nej, nu blir det kippa på. Är det något till svipslag när vi ska göra den där hjälmen, eller var det bara för att det är förändrat? Ja, det är till Vidar också, så bara för att kunna skilja så. De har ju de här gubbmössorna. Det är därför. Annars hade du inte spelat någon gång. Är de jämstarka med oss, eller är det starkare gäng? Ja, de är nästan lika starka som oss, men vi är väl lite starkare. Vi har väl lite högre bredd. De har några riktigt starka åkare. Lurin är med här, så här också. Ja, jag såg att han började fundera under vad det är med för lopp. Borde nästan vara SSR, jag såg. Det är ju platt och lite svagt upp för i början, så sitt med. Det borde ju inte vara något lag som kör på direkt, kan man tycka. Ja, vi är... Jaha. Ja, det är fan. Nu är Makilla stämmer i namnet till män. Det går rätt hårt i front med det röda laget, va? De kör ganska hårt i front. Det är bra. Man kan ju se på översiktsbilden, om man har den inzoomad, ser man ju rätt tydligt att det är några stycken som har stuckit. En eller två eller tre åkare. Nu får vi vila lite. Vila. En stackare som inte hängde med. Ja, jag är med den här gången. Ja, det är bra. Än så länge. Ja. Du är med till målet då. Nu går det att vila väldigt mycket längst bak.
Hon röda verkar taggade på att köra hårt. Nu kommer det gå ner för ganska mycket och sen ska vi åka upp på glasbron. Jag är uppsatt, men den är inte så lång. Var beredd. Ja. Att det trycks på. Härligt. Ska vi höger upp här, eller? Ja, det var. Höger eller vänster? Jag vet inte fan. Höger, va? Du parar ju upp mot höger. Ja. Höger bara. Ja, ja, då svänger jag väl höger också då. Ingen ersätta behöver ju köra på särskilt hårt. Okej, 20 sekunder till nu, sen är vi uppe. Kom igen nu. Eller 30 sekunder kanske. Kom igen nu. Snart är det nedför. Sitt med bra nu. Det går lugnt ifrån. Mycket bra. Det går lugnt ifrån. Lugnt ifrån. Bygg fart längst ner i den här svackan. Kom in i backen med fart. Och så vila. Nu vilar vi. 4 kilometer ska jag ta. Nej. Bra, Leffe. Nu vilar vi. Ja.
Alltså vi faller så 20 sekunder i förra backen, annars hade jag vet. Ja. Nu går det riktigt långsamt i fronten, så bakom varande klunga kommer komma ikapp. Droppar vi ur lite, trycker. Hur många är det? Vi har 4 i vårt lag med i frontlungan. Här kommer jag, tror jag. Ja, vet. Här då, det är lugnt. Det går inte lugnt. Tack, miss. Vad var du på maxfront och varmt igen? Bra Västerlund! Vila nu! Vila nerför. Två kilometer kvar. Det är bra. Det är bra, boys. Det här fixar vi. Bra, Max. Bra kört. Snyggt, Max. Eller? Det kanske inte var Max, vänta. Eller? Nej, jo. Bra kört. Jag var en del stressade. Ja.
Ja, nu kör vi, boys. Oj, oj. Grabbar. Två backar kvar. Försök att drafta lite. Vila lite granna. Nu kör vi. Kom igen och håll farten. Bra SZ. Det var så bra. Lite mikrovila. Och så bygger vi fart. Kom igen nu! Några sekunder till. Ja, här hänger vi med. Får vi någon mer power-up? Tror inte jag.
Det är bara städ. Ett städ. Okej. Okay. Max, vi måste gå i kapp där framme. Häng med nu, Max. Häng med. Kom igen, Max. Nu kör vi. Kom igen, kicka till och gå ner i supertack. Bra, Max. Nu trampar vi på. Kom igen, Max. Supertack. Supertack. Slarvigt av oss. Ja, du får hålla tempo. Var ju typ ena laget här framme. Här då. Ah, fy fan. Ja. Ja. Bra, bra Max. Ah. Jag glömde bort att de kunde trycka handbill. Fy fan. Men nu är vi med. Riktigt bra SZ. Ja, vi har fyra med. Art har sex. Fuck. Ah, ja, men det är bra. Vi är tvåa. Ingen idé att köra hårt nu. Kom igen nu, bara en liten bit kvar, sen får vi vila. Här uppe flackar det av. Försöker att trycka på i front. Mm.
Jag räknar med att det är någon som skjuter mycket. Det går halvtidigt på målgången. Ja. Oh. Du kommer nog skicka iväg några. Hur lång är banan? Sitta och vänta och ålent sista på till upp. Ja, hur lång är banan? 17 kanske? Ja. 17? Första klungan. Ja. Hur lång är banan? Är det någon som vet hur lång banan är? 4, 20. 20? Ja just det, vad fan. Står ju där. 20, ja. Jag är så jävla trött nu. Orkar inte tänka. Ja, 20,1 då. Ni fan vad svarta. Ja. Det känns som B-åkare i front. Försök att vila nu i frontlungan. Kom igen nu. Nu kör de på i front. Ja. Aha, nu går det lugnt i front. Yeah.
Ja. Kommer igenom en anvil nu. Det här blir bra lead-out för oss. Nu kommer vi svänga vänster så det är pannkaksplatt en bit. Nu kommer nog någon från Art att sticka. Häng på i tempoökningen som blir nu. Ja. Det blir tempoökning. Jag kommer trycka min anvil alldeles strax. Jag vill ha nytta av den. Nu trycker jag anvil. Börja bygg fart nu. Bra Wikman! Snyggt! Wow! Hur fan vad bra Wikman! Du är så jävla! Hur gör du? Wow! Den där var fan! Bra Max! Åh jävlar! Och nu hängde sig min kickerbike! Wow! Helvete! Wow, hetta tvåa! Bra Max! Bra! Ja, grymt! Ja, det är plats i världen! Jag vill ta bort! Bra Andersson! Bra Leif! Åh oh, fy fan vad bra kört! Ja det var bra! Vilken jävla timing du har Wikman! Ja! Fortkungen! Ja men... En hundradel! En hundradel före Beaver Pat Peterson! Ja det var viktigt! Så jävla bra! Bra med bonuspoäng där! Ja! Det är ju helt poängen. Ja, tack Wikman. Jag är bort. Vi ser. Wow, du. Kom som en kanon. I början innan kom ens. Ja. Då läckas jag hålla i. Ja, du kommer så bra in i backarna. Du gör det så bra. Du kommer in med högst fart. Av alla. Du får ju liksom flera höjdmeter gratis. Ja, det är så. Ta man tillvara på varje uns draft man kan ha. Åh, herregud vad skönt. Vad imorgon. Så jävla bra kört. Jag var tvungen att optimera.
Åman, så jävla stark du är. Vi fick slita med nerför, men... så satt vi med. Ja, det är fan. Och så var det liksom inte beredd på att de skulle köra den framme. Åh, för fan. Jag har så ont i benen så det finns inte. Helvete. Ajajaj. Jag fick ju spurta riktigt långt och så kommer Wikman som en jävla kanonkula. Så jävla bra. Jag tror han låg sist innan spurten i stort sett. Ja. Ja, men det är där man börjar ta fart. Det är så jävla bra. Nej, jag simmar inte så jävla dåligt och spurtar bara. Ja, men... det är ju inte som jävla spurtkanoner. Ja, men det gäller ju att... det gäller ju inte komma för långt fram för tidigt. Jag kommer ju fram alldeles för fort och så... även om det är uppför så går det ju liksom 50 km i timmen och så kommer Wikman där närmare och närmare och närmare. Jag var framme längst framåt och vind i säkert 10 sekunder. Man trycks liksom bakåt. Det är så jävla bra att du tajmar det sådär, att man är så kylig där, Wikman. Det är så jävla bra. Jag tror det inte... många år faktiskt. Ja. Men min... ja, vadå, Anvil, funkar den bara i 15 sekunder nu? Jag tryckte den alldeles för tidigt. De har ändrat så att den bara funkar i 15 sekunder. Jag trodde den skulle fungera i 30. Den tog, kort. Den tog slut innan jag kom i nedförsbacken innan spurten, så var det inget bra alls. Kom bara längst fram för fort. Genom Anvil, den var ju ungefär 31 minuter. Vad sa du? Min Anvil, den gällde i 31 minuter ungefär. Ja, ja, så! Vad som är det? Är det dumt? Ja, 15 sekunder. 15 sekunder räcker en Anvil numera. Good to know. Fan, det är inte en aning om. De har ändrat alltså. Men fan vad gött, jag tror nästan att vi tar det där. Ja, jag tror också det. Vad gjorde And, eller A-Art, Art? De var ingenstans i front i alla fall. Jag tror att förra veckan så var det en Art som stack. Men då var det upp för långt. Men de försökte ju, de försökte nu några stycken, men de orkar inte komma ifrån. Och då... ja, det svarades ju direkt från... ja. Evo tror jag det bara var. Ja, ja, ja. Jag bara tackar på emot. Ja, vi var ganska kyliga kan jag säga. Ja, ja, det var lite till och med SZ Vidar som tog någon också. Jag tror att Fangren var upp och började dra. Ja, Vidar täckte luckor åt oss nästan. Ja, ja, det är bra. Så jävla bra. Jag tog han här på kyrkade spurten av honom. Ja, det är viktigt. Han var lite pjutt att jag tog han. Förra veckan också. Nej, fy fan vad bra grabbar. Boom! Så vi krigade på, ja. Ja, så jävla bra. Ja, det gjorde vi bra. Det hade jag inte trott på förhand. Nej, inte heller. Äntade, eller vad säger jag, Art hade sex åkare med. Men fan vad bra krigat. Hur gick det Västerlund för dig? 33 eller något sånt där, men jag tappade ju något fruktansvärt i böcken där, men jag kämpade nog i kamp 20 sekunder där, jag låg ju på som satan efter backen i samma mål. Ni var den gruppen som kom i kapp. Ja, det är bra krigat. Fan vad bra. Och Leffe var med också länge. Det är inte nog långt. Ja, bra. Så bra. Alla poäng är viktiga. Word.